Caroline Persson blev sambo med Dennis efter Robinson, supertajta. Det var många som fann varandra i Robinson 2023 och flera av deltagarna blev nära vänner efter inspelningen. Nu berättar deltagaren att hon flyttade ihop med en annan deltagare efter programmet. Deltagarna i Robinson 2023 gick igenom. Relationen mellan Robinson, Erik och Amanda. Några av deltagarna som kom varandra nära i programmet är Erik Varolén, 39, och Amanda Eliasson, 28. Så fort Amanda kom in i lag Nord förändrades Eriks energi fullständigt och blev till synes på bättre humör. Man märker att han är lite förtjust, det märker man ju, säger Dennis Boelius, 42, om Erik i programmet. Tittarna får vittna när deras relation byggs upp och det är en hel del kramar, skratt och komplimanger mellan Erik och Amanda. Men trots alla spekulationer blev det inga romans mellan de två. I en intervju med Hänt har Erik tidigare förklarat läget. Jag kan förstå romansdelen, det är kul att folk blir så engagerade i vår relation. Jag har fått otroligt bra repsons och stor respons. Det är svår sak att förklara, jag och Amanda talar dagligen. När man är där ute och man är utsatt, jag kanske inte var i det bästa läget i mitt lag, jag kanske inte mådde så bra mentalt längre, jag blev lite för nedtryckt. Jag påstår inte att någon annan tryckte ner mig utan mycket i mig själv. När det då kom någon som istället ville vara med och bygga upp mig som sa okej, hur får vi dig att presentera som du egentligen borde? Det är en fantastisk känsla, säger Erik och fortsätter. Vi kom aldrig in i det, vadå, vad händer nu, vad kär jag blir utan jag kände nu är det någon som är med mig på den här resan som jag kan lita på. Är man i den utsatta situationen och någon kommer och stöttar dig. I din själ tänker man inte så mycket, ah, gud vad jag vill ligga med den personen, utan man vill bara vara med den personen och gå vidare. Vidare förtydligar han att det enbart är vänskap mellan honom och Amanda och att han hyser starka känslor till henne som person, men det är inget romantiskt. Deltagarna blev sambos efter Robinson. Några andra deltagare som hittade varandra på ön är Caroline Persson, 24, och Dennis Johansson, 23, som blev så pass goda vänner i Malaysia att de flyttade ihop efter inspelningen. Det är genom en frågestund på Instagram som Caroline får frågan. Hört att du och Dennis bor på samma adress, stämmer det? Varpå Caroline svarade med en bild på de två och texten. Ja, det stämmer. När Hänt når Caroline kan hon bekräfta att hon och Dennis bodde ihop, men att det inte längre är fallet. Vi bor inte ihop längre, han har precis flyttat till Barcelona. Vi blev supertajta efter programmet, skriver Caroline i ett privat meddelande till Hänt.